Anna Sundling är regerande världsmästare och defilerar. Hon utklassar hela fältet och tar Sveriges nästa guld i den här olympiska turneringen. Ja, det blir silver för Maja. Håller hon undan Maja Dahlgren? Det kan bli silver. Ja, men visst, hon är tvåa. Hon är tvåa. Guld till Sverige, silver till Sverige. Det är inte så himla illa pinkat, Mogren. Nej.